Veckans Sparpodd den kommer att vara på temat Hållbara investeringar. Jag är gästas av Fredrik Nyström från Öman där vi går igenom vad är egentligen en hållbar investering? Vad ska man leta efter och hur kan man säkerställa att bolagens arbete faktiskt ger en påverkan på riktigt? Det här blir temat för avsnittet och nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden denna vecka. Då kommer det vara tema Hållbara investeringar. Säg välkommen Fredrik Nyström. Tack så mycket. Du är ju hållbarhetschef på Öman, ja, Det stämmer. stämmer bra. Du tänker, pratar och funderar mycket kring hållbara investeringar. Det mm. min känsla, eller hur? <laughs> det stämmer väldigt bra. Det. Ja. Ja, det är det jag ägnar mina dagar åt. Men, vi ska snacka jättemycket. Vad är en hållbar investering? Hur hittar man dem? Vad har vi för verktyg man kan utgå ifrån? Men jag mm. tänker, För lyssnarna, bara, kan vi inte börja med, vem är Fredrik? Mm. När insåg du att hållbara investeringar är det du vill jobba med? Ja, det är en bra fråga och jag kan prata jättelänge om den, ja. för jag kan faktiskt nästan sätta datum på den, men eh, generellt, så jag, jag har alltid varit intresserad av samhällsfrågor och samhällsutveckling, och eh, läste på universitetet vad som då hette utvecklingsekonomi och utvecklingsfrågor. Det fanns inte hållbar utveckling då på schemat för, för mig. Eh, så att Det är någonting, som jag alltid varit intresserad av när interaktionen Interfacet mellan samhällsutveckling och finansmarknaden. Och hur finansmarknaden som plats och aktör kan bidra till en hållbar utveckling. tycker jag är superspännande. Så att jag har verkligen fått lyxen att jobba med det som jag tycker är väldigt intressant. Ah. Jag kunde inte bli rockstjärna, så jag fick bli hållbarhets ja. <laughs> hållbarhetsperson istället. Men det är nästan samma sak. Det är ju ett väldigt hett tema idag. Det är ju ganska roligt, tänker jag, att det får rätt mycket uppmärksamhet. Det är fler mm. och fler som anammar mm. hållbara principer. Ja. Och, och Det är en viktig fråga för mänskligheten. i också så. ja men och mycket Det är superpositivt att vi har kommit hit ja. och att vi liksom har, är på den resan. Vi har ju nästan bara börjat. trots allt men Jag måste ändå fråga, dig, vilket, vilket var det här datumet? <laughs> nej Det var 2004. Jag och en kompis gjorde en resa på östkusten i USA och hamnade på en bokhandel i Boston och hittade en bok som handlade om corporate, corporate Social Responsibility. Och så fanns det ett kapitel om investerarnas roll. Där. Och Jag hade inte riktigt då, jag var inne på socialt ansvar, men hade inte riktigt gjort kopplingen till finansmarknaden. Men just det där kapitlet i den boken, som jag hittade där jag då föll Ja, ah, Den är ju spännande. Mm. Och det, det är väl den där förkortningen då, CSR? Mm. Den kändes som att den pratade man mer om tidigare. Nu är det väldigt mycket mer fokus på ESG, mm. är väl akronymen som får ganska mycket mm. uppmärksamhet. Mm. Ska, ska vi få lyssnarna förklara, vad, vad är ESG? Och... Precis, ESG är ett begrepp då som har funnits i branschen i kanske 15 år. ungefär. Environment, social och governance är det en förkortning av. Alltså miljö, sociala faktorer och bolagsstyrningsfaktorer. Uh, det, det är viktigt att poängtera att det är inte en strategi i sig, utan det är ett det är kriterier, ett sätt av kriterier att bedöma bolag på, utöver det man traditionellt tittar på, med finansiella aspekter, lönsamhet och tillväxt och så vidare, så breddar man perspektivet, och tittar på ESG-kriterier också, för att få en bättre bild av företaget. Och nu, eh, liksom, jag är lite mer utomstående, jag följer ju det här jättemycket, men, men min känsla är att man, man får rätt mycket uppmärksamhet kring E-frågan. Det är miljöer som tar, får väldigt mycket mm. uppmärksamhet, medan S och, och eh, G mm. inte alltid lika ofta. Mm. Får du den känslan också? Eller? Jo, men så är det. Eh, av, av hyfsat självklara orsaker, med, med klimatfrågan ja. eh, såklart, eh, så har det blivit så. Eh, och, eh, men jag, jag tycker ändå man ser att alltså, vi som jobbar med det här, i ja. är det är naturligt att titta på alla parametrar. Man börjar få lite en annan diskussion också, mer på också, kring, kring sociala frågor inte minst. då. Ja, för jag tänker, Miljöfrågan är, är ganska urgent. den mm. det är den som Därför får mycket uppmärksamhet. Men de andra är ju likväl viktiga också. Mm. Och kanske ur ett långsiktigt mm. samhällsomställningsperspektiv. Mm. Viktigt att vi har governance-strukturer som är sunda. Ja. Att, man har, att man tar hand om de sociala mm. aspekterna också. Så. Ja, men alltså, vi löser inte klimatfrågan, utan också ta hand om de som påverkas av, ja. av klimatet. Alltså, ja. vi, behöver bara, vi behöver inte åka så långt längre till Polen för att se utmaningarna. Med, liksom, vad, vad händer när vi stänger ner kolgruvor? Vad händer med de människorna som jobbar där, i de lokalsamhällena? Vi kommer ju inte få den förändring som vi behöver, om vi inte faktiskt adresserar de utmaningarna också. Just Det Det finns många följdeffekter. Mm. Det är ju en intressant aspekt av det, att när det kommer till hållbarhet, det är så många följdeffekter. Mm. Att det kan, jag upplever det som att det är ganska svårt att överblicka. Ja. Har du en bättre förmåga ja. att överblicka? Nej, det har jag inte. Lite bättre än mig <laughs> förmodligen. <laughs> Nej, men så är det. Det är en lång kedja av konsekvenser såklart. Eh, och där kan jag ibland tycka att, och nu har vi ju väldigt fokus på klimat, och det är jättepositivt. Men då blir det också lite så här en cyklop, man tittar bara på en sak. Ja. Vi måste även på miljösidan se att det finns saker som hänger ihop med biologisk mångfald. Börjar komma nu upp också. Där man ser att Vi måste ta hand om skogen för att lösa klimatfrågan. Så att, ja, lite koll har jag, men det är, det är jättekomplext. Ja. Men vad, vad, vad ska man då ha med sig om man nu känner att så här, ja, men jag vill, det är viktigt för mig att jag sparar mer hållbart? Mm. För det är ändå, vi får hålla oss till temat investeringar. Mm. Uh, Ska man då liksom försöka spara hållbart efter det som är lättast adresserbart, det som är liksom framför näsan, mm. risken är ju då att man missar mm. de här följdeffekterna, och så har vi ytterligare mm. nya stora samhällsproblem om 10-20 mm. år. Ja. Då kan man ju känna då kanske att, oj, shit, det där var inte så bra att jag ja. gjorde. <laughs> var med i den resan, även mm. om jag kan, vi kanske var med och hjälpte att lösa den här första delen, så blir mm. andra, tredje följdeffekten. Mm. Mm. Jag, jag kanske övertänker också, men. Nej men Lite så är det, men vi försöker dela upp lite grann vad en hållbar investering är, ja. eh, i två, jag säga två, två delar. Och det man pratar väldigt mycket om, det är egentligen vad jag tycker är tematiska investeringar, som du är inne på, liksom klimat, förnyelsebar energi, eh, batterier och den typen av frågor. Det är mer ett, tema, ett investeringstema. Eh, för oss är det viktigt, och vad en hållbar investering är, är för oss det är mer liksom, hur gör man det här? alltså Vadet, det, det är en sak, ett temat, men hur skapar man den här förnyelsebara energin? Även det har ju sina utmaningar. Um, um, en vindkraftspark ute till havs påverkar naturlivet runt omkring. Fågel, fisk, vatten. Det måste, det måste man ta i beaktande. Um, eller vindkraft på land, där du kanske tvångsförflyttar människor. De sakerna måste du också ta in i beaktande. Så att för oss handlar det väldigt mycket om en, att, att vadet ja, det är en viktig, jätteviktig parameter, såklart också, men också huret är precis lika viktigt, så att, man, det. Så att det där hänger ihop. Ja, precis. Alltså, man, man kan lätt förstå att vindkraft är positivt, mm. för det är en förnyelsebar energi, mm. men om de vindkraftverken placeras på fel ställen eller monteras på dåligaste sätt, ja. så är inte det en hållbar investering. Nej, eller du kanske köper mineraler från Kongo och liknande för att ja. sätta ihop den här. Så att, absolut. Men Det är en intressant, ett intressant verktyg att ha med sig. Eh, vadet och huret. Mm. Men, men en fråga som ofta kommer in på temat hållbara investeringar är ju då när, när vadet inte är så uppenbart positivt. Mm. Jag tänker, ja, men nu, nu har vi pratat om då solenergi, eller vind och så vidare. Det är ju väldigt tydliga mm. positiva. Mm. Men de här bolagen som redan existerar, stål. Mm. Den, den, den kommer ju ofta upp. Ja. Nu kan man ju då hävda att man kanske kan gå över till mer hållbart stål. Men, mm. men det är en bit kvar dit, eller cement. Mm. Ja. De måste vi ändå ha, ja. men de är inte så positiva i grunden. Så att säga. Nej, eh, precis. Eh, men där ser vi ju exempel på att man kan faktiskt lösa den här biten också. Vi har, kanske kommer in och pratar mer om senare, men vi har ju klassiska ju SSAB, till exempel som ja. visar på att man kan transformera en rejält brun sektor och en rejält brun verksamhet till att bli mer grön. Eh, det där där är viktigt att man har det långsiktiga perspektivet med sig när man investerar också. för det här är ingenting som ingenting lösas över natt eller ställs om över en natt. Liksom. Eh, men, men så är det. Vi har många verksamheter som inte har påverkan, eller begränsar påverkan överhuvudtaget, men då är fortfarande, hur man gör det, är fortfarande viktigt. Ja. Så att eh, när vadet då inte... Så här, vi kanske måste ha vissa verksamheter kvar, för vi har haft dem och de är viktiga för infrastrukturen och så vidare. Men då är, det, då är det snarare viktigt att de gör det på ett bra sätt. Mm. De kompenserar, eller åtminstone försöker ställa om. Mm. så att, det jag, är inne på, eller det jag fiskar lite efter är det mm. den här påverkansarbetet. Mm. Hur, hur man ska tänka kring att välja bort eller faktiskt försöka påverka de ganska bruna verksamheterna idag. Mm. Vad har ni för approach kring det där? Uh, vår övergripande approach det är att dels göra analys på bolag. Se hur de jobbar uh, med hållbarhetsfrågor. Uh, och den hållbarhetsanalysen blir ju viktigare ju större påverkan ett företag har på människor och miljö. Uh, och påverkansarbetet. Så det är de två viktigaste parametrarna. Sen så har vi också valt att inte investera i vissa verksamheter, som vi inte tycker är förenliga med hållbar utveckling och som ju också på lång sikt ser bra investeringar. Vi tror inte att utvinna olja, det är inte det man kommer tjäna pengar på om 10-15 år, så att det är ingenting som vi vill ha i våra fonder. Och Likadant så märker vi också från våra kunder att de är inte heller är intresserade av att deras pengar ska hamna i de här bolagen, utan de vill att pengarna ska hamna i bolag som bidrar till lösningar, eller åtminstone inte gör någon påverkan i större bemärkelse. Ja. Jag gillar den approachen. Det här är ju, det har inte undgått det heller, att det här är ju ett ganska laddat ämne. Mm, ja. <laughs> det <är> ganska mycket <laughs> åsikter. Lika många åsikter som tycker. Ja, men det gör ju det. Mm. Och, och Oljan är en sån, den är en väldigt det kan vara vattendelar på många sätt. Mm. De som då liksom tänker att men framtiden kanske inte ska innehålla fossila bränslen. Sen när den framtiden kommer, den, mm. den kan vara lite oklar. Om mm. det är om 50, år eller 100 eller 150 yeah. Eller om det ens kan försvinna helt. Återstår att se. Men jag gillar ändå den idén av att för er, ni har valt att välja bort. Mm. Det här är inte vad ni tror är det som kommer att generera den bästa avkastningen eller mm. för den delen bidra mest till mm. vårt samhälle och omvärld. Mm. Och Jag tycker att det är väldigt sunt. att Man man måste komma ihåg som investerare, nu blir det lite bredare än bara hållbarhet, men att som investerare, man måste ju inte äga varenda aktie. Man Nej. måste inte vara med om varenda avkastningspotential. Nej. Nej. Det räcker med att du hittar några bra aktier och äger Nej. dem över tiden, så kommer du få en god avkastning. Ja, och du kan inte kunna allt Nej. om allt. Nej. Utan Du måste hela tiden fokusera också. Ehm, på Stockholmsbörsen, vad vi har? 300 bolag. Globalt finns det 15 000 noterade bolag. Efter årets alla IPOer så är vi ju okay. nästan uppe i 1000 bolag på svenska börsen. Nu är det inte okay. Stockholmsbörsen, men ja. då är det ju alla mindre ja. listor. Men kan också. du berätta vad jag kan. Ja. <laughs> ja. Men, men det är ju... men hur som helst, du kan inte kunna allt om alla bolag. Utan du måste hela tiden hitta din nisch eller vad du vill kalla det. Det är kanske mer viktigt för avkastningen mm. än vilket bolag du faktiskt väljer. Eller om du håller på att peta lite överallt, utan mm. hitta sin nisch och sen då försöka fundera och ha en uppfattning kring huruvida den här nischen faktiskt då har god mm. avkastningspotential mm. framåt. Ja, precis. Men, men jag tycker ändå att det är någonstans rimligt att välja bort. Sen om man väljer bort det av hållbarhetsskäl eller bara att jag, här, jag kan inte den branschen. Mm. Men, men det är rimligt att välja bort vissa grejer. Ja, absolut. Men Ja, Det låter på dig som att det är ganska mycket påverkansarbete. Mm. Och, och Ni är ju ändå en stor kapitalförvaltare. Mm. Ni har ju en möjlighet att faktiskt påverka bolag. Mm. Hur bedrivs det arbetet? Mm. Hur, hur påverkar man? Ja. Eh, men absolut, det är tycker jag, det viktigaste, liksom, viktigaste verktyget vi har, för att bidra till hållbar utveckling. Och vi, har väl, vi, har en hyfsat, <laughs> vi har en strukturerad process, där vi liksom har lite triggerpunkter till, när ska vi prata med ett bolag? Eh, och det kan dels vara vår hållbarhetsanalys, du märker att ja, det här är ett intressant case, de är bra, men de kanske laggar på ett speciellt viktigt kriterium. Ja, men då kan vi säga att ja, det är okej okay att köpa det här bolaget, men det, just den här biten vill vi prata med bolaget om. Det kan vara en incident. Det händer någonting allvarligt, en olycka, eller det kommer en rapport om ja, man är involverad i någonting, som är väldigt kontroversiellt och problematiskt. Det kan också vara en triggerpunkt för oss att börja prata med, med bolaget. Sen har vi tre, fyra fokusområden som vi, som vi jobbar systematiskt med, som vi har identifierat med klimat och mänskliga rättigheter och biologisk mångfald, där vi har identifierat de bolagen i vår, våra portföljer då, som har störst påverkan och som är det viktigaste att prata med kring de här fokusområdena. Då är det de bolagen som, där deras verksamhet faktiskt då mest bidrar till Just det. Ja, miljö och så Just det. För det är ja. många verksamheter som kanske inte, om, om någon utvecklar en mjukvara, ja. då, så. Det, det är ju, i den virtuella världen, det kanske inte påverkar allt för många. Ja, det var intressant att du tog upp det, för det är precis det vi jobbar med i, i fokusområdet mänskliga rättigheter, ah, okay. eh, där det blir allt vanligare och liksom, kallar det för en ny risk kopplat till mänskliga rättigheter, men du har integritet, yttrandefrihet, ah. eh, den typen av, av risker, som, som många techbolag och nya bolag inte riktigt har, har förstått att de påverkar. Ja. Eh, så att eh, det, det, det finns kopplingar där också. Det finns, det finns andra så att säga, risker eller eventuella problem mm. mer än bara de uppenbara som är framför näsan på en. Ja, precis. Uh, och det där är ju ja, Integritetsfrågan är mm. ju en ganska stor och het potatis, men kommer förmodligen bli ännu större mm. ju mer vi går in i den digitala världen. Ja, precis. Vi ska börja leva i VR-värld snart också. <laughs> Exakt. Ja, för oss är det viktigt att, vi investerar i många små bolag också, att man redan tidigt börjar inse och förstå vad, vad, vilka risker man ja. nu kanske inte har, men vi vill växa, vi vill bli större, vi vill komma ut på fler marknader. Men då är det bra att redan tidigt vara medveten om vad som, vad som komma skall. Liksom. Att man tidigt börjar jobba med de här frågorna, så slipper man någon väldigt uppförsbacke, eller gå in i, i något stort problem och hamna fel. Något sånt. Så jag tänker också så här, Det här är ju viktiga frågor och det är väldigt många som adresserar dem. Men hur vet man att det faktiskt har skett en positiv förändring? Mm. Kan man mäta det här? Kan ni mäta det på något sätt? Arbetet som man gör? Ja, vi försöker. Uh, och, uh, vissa saker går ju att mäta väldigt tydligt. Alltså, och det är ju det som är lite, gör det lättare att jobba med miljö och klimatfrågor. För där kan du läsa, du kan se att våra ja, utsläpp minskar. Företaget A så, ja, men, det året hade vi det, nu har vi det här. Liksom. Så där är väldigt... Relativt enkelt i alla fall. Eh, på sociala sidan är det, är det lite svårare. Men, så att, då får man, vi har mått. De är lite trubbigare, men att man har liksom en, en policy för mänskliga rättigheter och man har gjort en process, genomlysning för att identifiera vad som är de viktigaste eh, riskerna. Så att, där handlar det mer om hur transparent företaget är med sitt arbete, mer än kanske att rapporteras på ett specifikt nyckeltal. Ja. Men det, någonstans är det ändå det är ju inte helt enkelt att veta. Och De här påverkansarbeten är ju på, det är arbeten som ska pågå i en ganska lång tid. Mm, absolut. så att, Det kanske inte heller är förväntat att man ska kunna efter ett kvartal se en stor förändring och så vidare. Utan... Nej, och det här är en jätteutmaning ja. för oss också att visa på våra kunder hur, hur, hur det går. så att Vi försöker vara så transparenta vi som vi kan vara ja. uh, och publicera en årsrapport varje år med, med liksom dialoger och hur det går. Uh, men och Då får man bara vädja till kunder att det här, det här liksom tar tid och det här kräver tålamod. Liksom. Så är det. Och vad, vad ingår i de här dialogerna? Hur, hur många bolag ni pratar med och vad ni pratar om? och så vidare? Är ni öppna och redovisar ni sånt också? Eller? Ja, vi, vi redovisar siffror med, liksom på aggregerad nivå. Sen ge vi ett exempel. För att det, här, det handlar också om att vara lite försiktig med dialogen. Alltså att, eh, ibland kanske bolagen inte vill synas för mycket och vi tycker inte heller att det, att det kan vara strategiskt rätt att, att kommunicera om vad, vilket bolag vi pratar med vad om, utan där, där, där får man vara lite diplomatisk också. Men vi, vi försöker vara så öppna som möjligt och ändå ge exempel på vad vi gör. Så att. Ja. Men ungefär hur många bolag hinner ni prata med på ett år? För jag tänker, det tar ju ändå ganska mycket Ja men absolut. Uh, alltså vi, vi, är så här, vi är med i rätt många initiativ internationellt också. Alltså vi, vi jobbar inte bara på egen hand, okay. uh, utan vi, vi är med i ett antal olika internationella investerarinitiativ. Så att indirekt så pratar vi med cirka 500 bolag, uh, om man då räknar ihop dem. Vi är med i, ja. via in, initiativ, men då är det inte Öman som står och pratar med bolaget, utan då kan det vara en amerikansk kapitalförvaltare som står och pratar, men de gör det med vårt mandat också. Man representerar ändå ganska mycket kapital tillsammans. Ja, men det, exakt. exakt. Eh, men antalet bolag som vi själva har direktkontakt med är ungefär 50-60 bolag. Ja. Oh, ja, men det är ändå, mm. det, det, läggs, det görs en hel del tid, och arbete och engagemang. Ja, men det är därför det är så kul att jobba på Öman för att vi, och det här, vi lägger resurser på det. Så att ja. Vi är ju två stycken som jobbar 100 procent. Med hållbarhetsanalys och dialoger. Så att, ja. men, men hur upplever du att mottagandet är hos bolagen? Är det så här, ja, vi vet att det här är en fluga i tiden just nu, mm. att vi måste adressera det här. Mm. Eller är det ett genuint engagemang? Och Kanske min större mm. fråga är, är det den här sistnämnda som ni faktiskt letar efter? Kan, mm. om, om du när du är ute och pratar med bolagen, du känner att okay, den här vd säger allting som har att göra med, med hållbarhet och liksom säger exakt vad som checkar boxen. Mm. Mm. Men sen så vet jag ju att när de sen går in bakom stängda dörrar så gör mm. de någonting annat. Mm. För så, vissa, Det finns de tendenserna. I, ja. Liksom. Ja. Ja, men så kan ni redan där då känna att ah, det här är kanske inte någonting för oss? Ja, men, du, du är på helt rätt spår. Det är nästan en av viktigaste liksom, lackmustest man kan göra på ett bolags hållbarhetsarbete. Hur, hur, hur signalerar VD? Hur pratar VD om, om de här frågorna? Känns det att inifrån ut, eller är det bara som du säger, påklistrat? Och så um, men, det, men det är också lite, lite nybörjargrej. Det, det, det kan ge en signal, men det behöver inte betyda att det faktiskt är så i verkligheten, för ett företag består många människor. Man får, man får gräva djupare sen också, men vi försöker ju bli lite så här, hjälpa hållbarhetspersonen ja. att komma med lite ammunition, som de kan använda internt mot VD till exempel. att ja, men Det här tycker vi som investerare och det, vet vi, det uppskattas ofta av de, som jobbar med hållbarhetsfrågorna, liksom, att få det från investerare och ägarperspektivet, för att, då blir det lättare för dem att sälja in, att ja. vi kanske måste göra det här projektet, eller vi måste vidta de här åtgärderna. Liksom, så att, det är väl en, en, en av de bättre strategierna. Ja. Hållbarhetspersoner, det är en intressant aspekt i det. Det är mm. väldigt många fler bolag som har en hållbarhetsansvarig idag. Mm. Den, den titeln fanns ju inte på de flesta bolag för fem år sedan. Okay. och Nu är det väldigt många, framförallt de större bolagen, mm. ser ju till att den här är en del av... Nu, om man får vara lite kritisk, så är det kanske den väldigt mycket en del av IR-avdelningen. Alltså den kommunikativa avdelningen. Yep. Den kanske behöver utgå därifrån mm. för att den får kontakt med mm. förvaltare. Mm. Men, men den behöver ju ha en naturlig koppling in i verksamheten så att mm. det inte bara stannar där. Mm. Jag. Mm. Men, men upplever du också att den rollen har väl vuxit och blivit väldigt många fler på många bolag? Ja. Eller har det funnits? Så att tre, nej, det, det är ju rätt att det är relativt nytt, ny roll. Men det går lite vågor. Um, vi har exempel på man har företag de har liksom lagt ner hållbarhetspersoner och sett att det här är integrerat i allt vi gör, så vi behöver inte ha en person. Det är ungefär som att säga att vi ska ta bort finanschefen, och säga för vi har budgetansvar i hela organisationen. Jag tror inte riktigt på det perspektivet, utan det är viktigt att det finns en person. För det här är ju levande materia, så det måste hanteras av en person som har ett ansvar. Och Vi ser ju gärna att den här personen sitter i, i, i ledningsnivå, eller liksom på ledningsgruppen, för att faktiskt kunna påverka personerna, som sen kan ta ut det här. Det. Ehm, och det ser vi också är brist i många företag, utan det är oftast som till, en kombination IR, hållbarhetschef, eller en person, som jobbar på kommunikationsavdelningen i värsta fall, eller liksom rapporterar till kommunikationschef. Så att, det finns mycket kvar att göra. Ja. Det är en, ny, är en ny person, men de personerna måste växa i ansvar och komma högre upp i organisationen själv, generellt. Tycker jag. Ja. ja, för att det ska bli mer en helhetsintegrerad del av verksamheten. Ja, för det, som jag säger, det är, det är jättemånga saker att hantera, ja. uh, så att, det, det räcker inte att man ger någon, som redan har häcken full, liksom, och jobbet och, att göra det här också, utan det... Ja. det och Jag tänker att varje verksamhet är ju, har ju sina unika utmaningar. Mm. Att bara, Det är väldigt populärt att kolla på utsläpp. Hur mycket släpper vi ut i mm. koldioxid? Och Den är ju relevant. Mm. Att, men sen kan det ju vara ganska stor skillnad. Är du ett producerande bolag, då kommer du naturligt ha väldigt mycket utsläpp. Men alltså om du är ett tjänstebolag, då har du inte så mycket. Mm. Det är det en del som kan stoltsera med att kolla vad lite utsläpp vi har. Mm. Men er affärsmodell i grunden kanske inte kräver lika mycket mm. utsläpp. Mm. Ni är en viktig del av hela samhällsekonomin, men ja, vi måste ha producerande bolag också. Så mm. att säga. Mm. Mm. Jag tänker att det, ja, jag vet inte vart jag vill komma med det, men <laughs> mer bara att det, det måste ju vara unika utmaningar i alla bolag. Ja, men exakt. Så är det ju. Um, och I vissa företag så är kanske de sociala uh, frågorna viktigare. Ja. Eh, vissa företag, kanske leverantörskedjan, är viktiga. Du kanske bara har ett litet kontor med 10-20 personer men du har en väldigt massa underleverantörer. Som, som gör och Då är det där du måste liksom, lägga tyngdpunkten. och Det är ju en, en kritik, det här med underleverantörer. att eh, ja, men Många kan ju då redovisa att vi inte är så eh, ohållbara men att det ser ändå längre ner i leden. Mm. Hur, hur långt kollar ni? Hur, hur långt så här säkerställer mm. ni? Om vi tar ett bolag som har mycket mindre koldioxidutsläpp de senaste fem åren mm. men också samtidigt outsourcat mycket av produktionen till Asien. Mm. Då kanske man kan se en korrelation där. Mm. Liksom. Någon annan tar de där utsläppen istället. Ja, precis. Ja, alltså det finns ju liksom riktlinjer för det där och, och de säger ju att företagen ska ha koll på hela sin leverantörskedja. Ja. Inte bara liksom Tier 1 alltså första underleverantören, utan det ska ju gå ner hela vägen. Eh, så det där försöker vi se titta noggrant på, hur, liksom hur, hur företagen följer upp och kontrollerar ja. leverantörerna bortanför den första leverantören. För att det, eh, det är ju säger, det är jätteviktigt. Och, eh, men, men det ligger någonstans på företagen. De måste ju själva äga liksom, kontrollen. Absolut. Men det är svårt för er som externa att gå in och... Nej, nej, exakt. Utan ja. Det ska ju finnas med i deras rapportering. Ja. Uh, och där pratar man ju mycket om olika scope, när man möt, mäter då koldioxidutsläppen. Alltså man pratar om scope 1, och 2 och 3, där scope 1, det handlar ju om uh, utsläpp, som kommer i, i, i ur skorstenen på grund av att du har en producerande verksamhet, alltså SSAB, vad som kommer ut där. Scope 2, det handlar om elektriciteten som finns, när du stoppar in en, en uh, kontakt i väggen, så produceras elektriciteten på ett visst sätt. Det är scope 2 och scope 3, det är ju då värdekedjan, både uppåt och neråt. Eh, alltså Underleverantörer, men också produkter. Eh, dina produkter, vad släpper de ut? Eh, och Där ser vi att scope 1 och 2, det är det de företagen är bäst på att rapportera, för det är enklast att mäta och det blir då också väldigt låga siffror oftast, för att du har en kontorsverksamhet. Och, eller ja, Saab har ju naturligtvis stora, men, men det är lite lättare att mäta dem. Eh, scope 3 blir att mäta underleverantörer och inte minst för Volvo, liksom AB Volvo ska mäta då från alla lastbilar hur de kör. Så att, eh, men det är där de har sin stora påverkan. Ja. Och det är den siffran som då blir intressant och viktig ja. att hantera. Och Den kommer kanske få mer och mer fokus framöver, för att de ja. kommer börja kravställa mer, att ja, det är tre vi också vill ha. Ja. Ettan och två är vi ganska säkra på, men... Ja, ja men absolut. Just det. Och... När, när det kommer till hållbara investeringar, det, det finns ju alltid den här debatten kring trade-off. Mm. Eh, kan, kan, kan vi maximera avkastningen och samtidigt vara hållbara? Mm. Eh, eller behöver vi tumma på viss avkastning mm. när det kommer till hållbarhet? Mm. Det finns ju inget enkelt svar där. Jag tror att det är det första man behöver ha med sig. Mm. Att, mm. Det är allting som har med avkastning att göra, det är framtid. Mm. Ingen vet någonting om framtiden. Mm. Det är, det är ju en trade-off när du väljer en aktie för en annan. Ja. Så att säga. Någon av dem kommer att ha bättre avkastning. Och vilken parameter var det som drev kursen idag? Eller? Ja, ja. Mm. så Den är ju svår. Men hur hanterar ni det? För det är ändå mm. viktigt för er, ni är en kapitalförvaltare, att mm. säkerställa avkastning. Mm. Och Man kanske kan hävda att men, en hållbar framtid, bolag som är med och bidrar till en hållbar framtid, mm. borde ha en avkastningspotential bara där. Mm. Men samtidigt, att anställa en hållbarhetsansvarig, det är ytterligare ett lönanspråk varje månad. Mm. Så att mm. det, det måste ju finnas lite trade-offs, men också lite eh, liksom possibilities. Mm. Jag vet inte, vart mm. ska man börja och reda ut allt det där? Ja, precis. Um, ja. Hur <laughs> långt har vi <jag> på oss? <laughs> ja, ja, du, du nämnde det här med liksom, att anställa ytterligare en person. Ja, men det är klart att... Och det, och det är därför det är viktigt att, att företag börjar tidigt med, med sitt hållbarhetsarbete, ja. därför annars kommer den här investeringen att bli väldigt stor längre fram, när du, när du växer. Um, så att um, uh, För ett, ett stort bolag, som helt plötsligt inser att oj, vi ligger efter, vi måste ställa om, ja, där kan ju investeringspucken bli väldigt, väldigt stor, uh, och på, på, då, på kort sikt inte vara en bra investering. Men med det långsiktiga perspektivet som vi har när vi förvaltar, så ser vi att ja, men, det, på sikt kommer det här att leda till ett bättre företag. Så att, och sen finns det väl en annan parameter. att ett, Vi är övertygade om att ett bolag som jobbar systematiskt med hållbarhetsfrågan på sikt är en bra investering. Men det betyder ju inte att en, en fond per automatik Uh, blir en bra bara för att man tittar på hållbarhetsparametrar. Förvaltar alltså förvalta en fond det är ju så många andra saker också. Ja. Timing in och ut ur en aktie. Det liksom bara, alltså, så att man kan inte ta det som självklart att uh, bara, bara hållbara bolag, som är bäst i klassen, blir en bra fond. Så tyvärr är det inte så enkelt, utan någonstans kokar den ner till förvaltarens skicklighet. Ja. Uh, men som sagt, så, vi är, är övertygade om att långsiktigt, bolag som jobbar med hållbarhetsfrågor, de, de är välskötta bolag, använder resurser effektivt, blir attraktiva för kunder, attraktiva för den bästa, de bästa personerna, de bästa hjärnorna, ja. samtidigt som de bidrar till en hållbar utveckling. Ja. Jag gillar den i approachen att man måste komma ihåg att det finns så många fler aspekter än bara vilket bolag man väljer. Mm. Även om den är den är en, en del av helhets... Men det är mm. bara en komponent mm. av helheten. Ja, men exakt. Uh, och jag tror att man ska ha, generellt sett, rimliga förväntningar om avkastning. Mm. Oavsett om det gäller att man vill vara hållbar eller inte hållbar. Eller Om man vill vara en daytrader eller långsiktig pensionssparare. Eller vad det mm. nu än är. Mm. Att man har rimliga förväntningar. Uh, för det känns... Som att vi lever i en tid mm. där alla ska tjäna mycket pengar mm. jättesnabbt och mm. det ska gå väldigt fort, fort, fort. Ja. Uh, så bara, än en gång, lite generellare än bara hållbarhet här. Mm. Men uh, jag tror att där har man kanske den större nyckeln. Mm. Och sen så får man själv då fundera över, vad är viktiga aspekter mm. för mig? Yep. Vad, är, vad är det jag tycker som sparare är det mm. jag vill placera mina pengar mm. Och då finns det ju verktyg. Mm. Alltså det finns fondförvaltare som har det här som en väldigt tydlig, liksom. mm. ja, men det är en viktigt kriterie för oss. Mm. Det, det är inte det, det är avkastning fortfarande mm. som är viktigt. Yep. Men hållbarhet är en möjliggörare för det på många mm. sätt. Mm. Sen kan man inte köpa bolag till hur höga värderingar som helst. Nej, så är jag också. Ja. Man får ju jag någonstans vet. komma ihåg att börsen ska, ska köpa till rimliga värderingar av bra ja. bolag. Ja. Liten utsvävning där. <laughs> men, men Fredrik, eh, innan jag tänkte, vi ska snacka lite case. Mm. Det kommer en hel del nya lagstiftningar mm. på, på det här området. Ja. Eh, vi på Nordnet vi har lagt upp här nu så man kan se om fonder är sån här artikel 8 eller artikel 9. Mm. Det, är det är vad man kallar för den här disclosure-förordningen. Mm. Om vi börjar lite med den. Vad är det och vad är syftet med den? Och Sen så ska vi kanske toucha lite på taxonomin också. Mm. Disclosure-förordningen, förordningen det är ju EUs regelverk eh, som man nu sjösätter. Eh, man vill ju uppnå Um, där man vill att finansmarknaden ska bli tydligare med, med sitt bidrag till en hållbar utveckling. Helt enkelt. Man vill stimulera allokering av kapital till det som är hållbart och förnyelsebart uh, och rätt. Och det här går ju nästan tillbaka till liksom, finanskrisen och liksom, åren efter där, där man som en del i att återupprätta finansbranschens uh, liksom, legitimitet och, och syfte. Så att, man kan koppla det till det också, men sen till klimatfrågan naturligtvis och hållbar utveckling. Men det handlar om att öka transparensen. Ja. egentligen Inte prata så mycket om vad man ska göra utan, eller hur, för den delen heller, utan att vi som, som kapitalförvaltare ska kunna visa till våra kunder hur har vi tagit hållbarhetsaspekter i beaktande när vi har valt bolag? och Det är väl egentligen vad det kokar ner till. Så har man ju då de här gråa fonderna, artikel 6, där mm. man inte har tagit så mycket beaktande till det. det. Mm. Och sen har man de här gröna. Du har artikel 8, mm. ljusgrön fond, mm. där man då tar i beaktande. Mm. Och sen då har du artikel 9, där det är liksom uteslutande det här är vårt investeringskriterium. Ja, just det. det är hållbarhet som är syftet. Mm. Medan åttan är ju mer, ja, men hållbarhet är en, en, en del av mm. vår helhet. Främjar, tror jag ordet är. Ja, främjar. Mm. Eh, och det här är ju en möjlighet, då, för alltså nu, man kan ju på Nordnet se vilka fonder som själva då klassar sig som 6, 8 eller 9. Mm, yeah. ja, och Så får man själv som sparare fundera. Mm. Men det jag skulle bara vilja liksom resonera lite med dig mm. Om man nu då känner som sparare, att ah, men, ja, hållbarhet är jätteviktigt för mig. Mm. Då låter det ju som att det enda jag bör välja är artikel 9. Men är, är det verkligen så enkelt? För det, det är ju lite självskattning också här bland fondbolagen. Ja, precis. Det finns ju ingen, än så länge i alla fall, inte något liksom för, förtydligande exakt vad det innebär, utan, och jag tror att många fondbolag väljer att vara lite försiktiga ja. inledningsvis, innan, vi, innan det här har satt sig. Um, för Egentligen, jag kan inte gå in för djupt i EUs regelverk och hur det funkar, det rätt långa. men, men ni, det var att säga första nivån är implementerad ja. från 10 mars i år, men nästa nivå, som är detaljerna, där återstår det fortfarande diskussioner. De är inte klara än, så, ah, att, okay. så därför jag, har vi och många med oss valt att vara lite försiktiga och börja med artikel 8, ja. för att sen se vart vad, vad tar det här vägen någonstans. Uh, så att Jag tror att, och jag är rätt säker på att även bland, bland artikel 8-fonder så finns det ju de som jobbar precis lika mycket med hållbarhet som de som uttrycker sig som artikel 9. Ja. Men att det är fortfarande ganska nytt. Man vill mm. se också lite vart vad de utökade direktiven mm. leder till. Och De utökade, då, är det taxonomin? Eller är det taxonomin på någonting helt annat? Det är väl delvis lite annat, utan ja. det jag tänker på först det är vad man kallar för Uh, negativa, negativ påverkan på hållbar utveckling. Alltså ett antal, det är 18 kriterier som EU har tagit fram, som vi ska rapportera på varje bolag. Och det handlar om utsläpp uh, um, i luft, utsläpp i vatten, uh, energieffektivitet och, lite, och sociala frågor, som vi ska rapportera. Men de kriterierna är så länge, än så länge inte helt fastslagna. Ah, okay. mm, Men, så disclosureförordningen är ju väldigt mycket en direktiv mot kapitalförvaltare. Mm. Ni behöver själva uppge hur mycket man tar hållbarhet i beaktande ja. och på sikt även då hur mycket man eventuellt har negativ påverkan på mm, miljön. Yes. Taxonomin sen, mm. den tycker jag är lite spännande mm. för det kommer ju ge ganska tydliga gränsvärden mm. för bolag. Mm. Alltså nu om jag då som investerare om jag, om jag antingen har fonder, men även om jag köper aktier, mm. så ska jag själv kunna få en uppfattning kring mm. det här bolaget. Mm. Vad, hur ligger de inom vissa fördefinierade gränsvärden när det kommer mm. till ut, utsläpp och så vidare? Mm. Är, är det en ganska korrekt tolkning av taxonomin? Uh, ja, men det tycker jag. Alltså det, är, det är som en, en, ett uppslagsverk. Ja. Uh, där jag har valt att tit inledningsvis att titta på de sektorer som har störst påverkan. Alltså transport, cement, fastigheter. Eh, industribolag, för att inom de här sektorerna då kunna identifiera vilken verksamhet är i linje med Parisavtalet och ett, ett målet så att det inte släpper ut mer än eh, tillåtet inom en, en, en viss koldioxidbudget. Ja. Um, ja, så, så där kan man väl väldigt tydligt se. men den här skruven och produkten liksom, som vi gör, den är, är, är grön och är i linje med Parisavtalet. Och sen då på sikt är ju förhoppningen att man ska kunna få ut det här bolaget. Mm. Hur stor andel av deras försäljning är, är liksom grön mm. eller inte grön och så ja. vidare. Ja, men sen är väl även det då lite... Det är inte ännu helt spikat. Det, det håller väl på att färdigställas? så att säga. Ja, först det första är väl klart, men sen, man håller på att vidareutveckla det hela tiden. Ja. Så att, mm. Men det kritiken då skulle säga är att ah, men det här är ju vad EU har bestämt bara. Är det, mm. Måste det vara det bästa? Mm. Jag har ingen aning, men det ändå känns ju som ett steg i rätt riktning. Att vi mm. får lite mer tydliga direktiv. Ja. Och Sen får man själv då, som privat kapitalförvaltare mm. eller professionell kapitalförvaltare, mm. liksom bygga sin portfölj där efter. Mm. så Det är ju ett verktyg. Och ja. Sen ska verktygen användas. Ja, men ser du, och jag tror det är en viktig poäng där som du säger. att... Ja, det här är inte allt som är hållbart. Det finns, kommer finnas andra saker också, som, som ja. är helt okej okay att hålla på med men som, och som också är i linje med Parisavtalet. Så att säga. Men Det här är vad EU har slagit fast, för att, inte minst för att de har ju olika så här eh, liksom alltså ja. certifi certifieringar, som de står för och då vill de kunna använda det här till de certifieringarna. Ah, okay. eh, så, men vi, kom, vi ska ju då rapportera på Uh, hur stora intäkter i, i våra fonder är då i linje med, med taxonomin? Ah. Man har ju börjat lite grann i fel ände här, alltså, lagt rapporteringskravet på fondbolagen och investerarna, innan, innan man lägger det på bolagen. Så att, um, därför blir det lite, hur, lite hur, komplext. Kan man väl hur, hur löser det? ni det då? Så ja, det är en diskussion som pågår i, ja, på i hela branschen egentligen, hur vi, hur vi ska förhålla oss till det här, men det kommer ju ligga på bolag, från, om det är från 2022. Att en, en, en reglering som, som säger att de ska rapportera enligt det här. Så det kommer ju lösa sig med tiden. Just det, ja. men Jag tror, att man man får lägga till en grej. Där också. Jag tror att, eh, det är viktigt också att ha rätt förväntningar. här, eh, vad, vad är en sån här, Hur stor kan en sån här siffra vara? Liksom, är, det, är det 70, 80, 90 procent av en fond eller är det 4, 5 procent? Där ska man nog vara... Man ska ha låga förväntningar. Mm. För ja. det är, ja men det är, vi är ju den världen vi har och vi har de här diskussionerna kring klimat vi har av en anledning. Alltså vi gör massa saker, som vi inte är i linje. Så att idag är det inte så mycket, som är grönt eh, och bolag har få intäkter, från det, som är riktigt, riktigt eh, okej okay att jobba med. så, att, eh, så att Man får förvänta sig eh, låga, eh, låga siffror, där när fondbolagen börjar rapportera. just det för det handlar om att ställa om väldigt mycket. Ja, precis. För än en gång då, tillbaka till det här med att välja bort eller påverka. Väljer man bort, om det då är det någon annan mm. som kommer att mm. investera i det, ja. så att ja. det. Det är längre än bara till nästa kvartal. Mm. Så att säga. Men eh, Fredrik, avslutningsvis. Vi måste snacka lite bolag. Mm. För nu har vi pratat en hel del om, om vad är hållbara investeringar? och liksom så. Men mm. När ni sen kollar på bolag, mm. vad är det ni letar efter? Har, har du några exempel på bolag där ni gillar deras hållbarhetsarbete eller på annat mm. sätt. Mm. Vad är det ni har gått igång på? I det. Ja, precis. Uh, ja, nej, men jag tycker alltså, ett, ett exempel som som, som uh, så tydligt också, pedagogiskt att prata om, det är ju SSAB. Ja. Uh, står för 10 av Sveriges koldioxidutsläpp idag, så att det är ju den enskilt största ja. boven. Ett, ett enda bolag. Lägger <laughs> vi ner det så har vi löst vår <laughs> del. Men, nej, men då har vi inget stål. <laughs> nej, precis, exakt. Och står Stål kommer vi behöva. Ja. Och De har en jättetydlig strategi att de ska ha fossilfri produktion eh, från 2050 och håller på med testanläggningar i, i Luleå. Och, och, så att, och de visar hela tiden på att det här rullar på väldigt tydligt. Eh, investeringarna går till det här, så att när de kommer byta ut masugn i, i Oxelösund nästa gång, ja, men då blir den som är anpassad efter den nya tekniken. Um, så att det är inte något separat spår i deras verksamhet och strategi framåt, utan det är, det är deras strategi. så att säga um, och Sen så kommer det här att ta tid. Det, det, det tar ju tid att ställa om, men den strategin de har, tycker vi är, ska premieras och det, den är bra. Av dem. Um, så det, det är ett bra bolag, definitivt. Ja. Och, och Hur tacklar ni sen då? För det, kom, det, det har redan lyfts mycket kritik kring energiförbrukningen, för de här mm. och, och mm. så vidare. Hur tacklar ni sånt då? Det är naturligt med kritik. Man kan inte undgå liksom kritik. Det kommer alltid vara någon som... Ja, men jag, jag, jag vet inte om det riktigt är deras... Alltså, det är klart att det är viktigt för dem att ha ja. energi. Men, men ja, det kanske visar på komplexiteten i hela det här. Alltså, de är ju beroende av, av andra aktörer och gör sitt. Så därför jobbar ju de ihop, till exempel med Vattenfall för att säkerställa att det faktiskt finns grön energi på de här anläggningarna. Det är så mycket man får lita på att de... Det är, det är så ja. ett så ju långsiktigt projekt. Ja. Så att man utgår ju från att de vill säkerställa att de har energi mm. nog för att kunna faktiskt producera grönt yes. stål. Ja. Och då ingår ju det också att säkerställa att energin i sin tur är grön. Mm. Ja, men exakt. Det är jätteviktigt. Det också. Ja. Bra har vi några mer bolag? Ja, men vi tittar mycket på det man kallar för HVAC, alltså ventilation, luftkonditionering, ja. energi. Uh, vi har det klassiska med NIBE, uh, värmepumpar, uh, som nu, uh, där man ser utvecklingen i Storbritannien till exempel, där de kommer investera miljarder i för att installera värmepumpar. Vad de har sagt i alla fall, svårt ja. att det så det stå. Så det är väl ett intressant case. Uh, Stora Enso tycker jag är spännande. Uh, väldigt intressant strategi för kring forskning, för att ersätta plast och, och mycket kemikalier med då fiberbaserade, mm. fiberbaserade lösningar. Vi eh, jobbar väldigt mycket med just med R&amp, eh, för att hitta de här lösningarna. har nu också blivit väldigt tydliga med, eller börjat bli tydliga med biologisk mångfald. Ja. För att ska vi använda fiber till väldigt mycket, men då måste vi också sköta skogen på ett hållbart sätt. Så att, så att, som vi pratade om inledningsvis, där, så att det här hänger ihop så att man inte bara skapar ett nytt problem när man försöker lösa det andra problemet. Så det tycker jag är intressant. Och, eh... Det jag gillar någonstans här är ju att... Man hade, jag hade, en fördom jag hade kunnat ha där är att när jag frågade dig efter case så hade du bara rabblat upp solenergi, vind, sen mm. bolag och så vidare. För, för de är ju de många tänker på. “Här har vi de mest mm. hållbara bolagen”. Mm. Men det finns så många, många fler och det finns Vanliga producerande bolag mm. som har aspekter av hållbarheten, de ställer om, mm. ja. tänker nytt. Det är där den största påverkan förmodligen finns. Ja, men absolut. Uh, därför tänkte jag också tänkte nämna Epiroc, som också är superspännande. Uh, för gruvor är också en sån sak vi kommer behöva ja. uh, för att klara omställningen. Vi behöver koppar, vi behöver mineraler, uh, men vi måste göra det på ett, på ett hållbart sätt så att vi liksom minimerar den negativa påverkan på, på miljön. Och då, Epiroc har många av de här produkterna för att kunna ha en smart druv drift, drift. Ja, så att, äm... ha, just det. Mm. Och då, för Epiroc producerar ju äh, maskiner för gruvdrift. Ja, men precis och jobbar mycket med elektrifiering, äh, för att få ner liksom, i, den totala koldioxidutsläppen från en gruva, så att du har elektriska ja. maskiner som pratar med varandra också, ähm, så att du får ju säkrare äh, gruvdrift också för, för de som jobbar där. Att du ja. inte, behöver vara så mycket i de här jobbiga miljöerna. Utan man kan sköta det på lite remote. Ja, för där har vi ju en av mänskliga historiens största på social, liksom, där mm. det inte har gått så bra. Ja, så att säga. precis. Men vi kommer behöva gruvor och då är det viktigt att de ur ett socialt perspektiv är hållbara ja. också. Precis. Ja. Mm. Det finns säkert många fler bolag, jag tror inte vi hinner gå igenom alla för då mm. skulle det ta ganska lång tid som sagt. Ja. Men Fredrik, tiden går fort när man har kul. Ja. Det har varit eh, Absolut, det bra, bra. matnyttig information för oss sparare som vill börja tänka i mer hållbara <kör> investeringsperspektiv. Ja, kul. Och Om man är liksom ännu mer nyfiken, om man vill läsa på ta till sig ännu mer av den här typen av omställning. V mm. vart, vart söker du information, inspiration kunskap? Oj, vilken <laughs> bra fråga. Um, som... Ja, jag vet faktiskt alltså det, det finns inte en källa. Vi har ju så... Ja, men det är Aj, på ja. bolagen. Du alltså, ser säkert det ja. läser EU-direktiven. Det kanske inte alla lyssnar på. Nej, det, det förstår jag. Jag bara försöker nej, hitta, nej. om det finns någon källa. Nej, ja. men nu som du säger. Det är klart att bolagens hemsidor, ja. bolagens rapportering. Men läs dem med ett kritiskt öga. Ja. Ordentligt. Ja. Det, det, <laughs> det är kan jag viktigt. bara instämma på. För att, ja. Ja, men många vill ju måla upp en god bild mm. och man lyfter fram i årsredovisningen mm. alla de mest positiva aspekterna. Ja. Men då kan man ju som investerare fråga, alltså, fråga på bolagsstämmor, fråga ja. på rapporter. Och lyssna in ja. på kapitalmarknadsdagar. Ja. Det är väl allt vanligt att hållbarhetschefen, eller i alla fall vdn, pratar några minuter om deras hållbarhetsarbete. Och sådär. Så att det... ja. och då kan man ju få en känsla för hur vidare... ja, men det är holistiskt mm. inifrån och ut hur engagemanget är. Ja, precis. Och Det finns återigen bolag som ligger i framkant kring kvartalsrapportering. Stora Enso bland annat, som har nyckeltal integrerat i sin kvartalsrapportering också. Så ah. Kan få med det där också. Det skulle jag säga. Generellt sett är det ju ganska dåligt med. Mm. Men där har vi ett bolag. Då. Men det faller sig på den här långsiktigheten också kan jag tycka. Så, men det det, är inte det måste enkelt, inte vara okej, mm. ja, okay. Spännande. Mm. Fredrik, stort tack för att du var med i Sparpodden. Ja, jättekul att vara här. Och till er lyssnare. Stort tack för att ni har lyssnat in! Hoppas ni har fått mycket bra, matnyttig information. Ni vet att vi ses nästa hörs igen nästa vecka. då!